Ja, det här är Caletan i Puerto Hope. Här ligger vi nu och vilar ut efter stormen som vi hade i förra Caletan. Eller Profundo ligger vi nu, ja. Puerto Profundo. Väldigt fin Caleta, 8 rep i land. Så här ska man ligga i Patagonien helst som man ligger. Det tar 2 timmar att lägga fast. Men sen ligger man tryggt. Det är bättre att lägga ner 2 timmar. Sen tar det en ganska lång stund att komma loss. Man får ligga här stilla en dag som vi gör nu. Och se sig omkring. Ja, hallå Helene. Nu är vi ute och stros här i Patagonien nu. Det är på tiden nu efter att ha legat helt stilla en hel vecka. Och inte varit i lampen en hel vecka på grund av stormen. Otroligt. Nu har vi dem där inne i strandkanten. Man ser hur ryska stjärtfenan sticker upp och så blåser de. Och killer whales jagar alltid i flock. Så 10-tal stycken attackerar en stor val. De kanske nu tror att jagaren är en stor val. Och där inne på udden står det här trädet där vi ska sätta upp våran jaganskylt. Som vi ska förfärdiga idag i mässing. Det ska sitta där i flera 100 år att jagaren var här. Ja, här är vi inne vid berget. Där ute ligger jagaren och mellan oss här har killer whales patrullerat hela dagen idag. Och här inne ligger jollen. Och det är faktiskt lite otäckt för att de är stora och de jagar alltid flock killer whales. De har ju till och med sänkt båtar, de har ju talat om. Ja. Så att vi försöker undvika att de ser att men så fort vi startade motorn så kom de forsande med jättemånga knop mot oss. Så vi blev jätterädda när vi åkte hit. Jag trodde nästan du skulle köra upp jollen på land. Så snabbt gick det på slutet. Nu är jagarskylten på plats. Bra jobbat. På detta berömda trädet i Patagonien. Ja, här står, så kan vara svårt att läsa i filmkameran. Jagan from Sweden. Free year round the world. Antarktika december 2006. Caleta Connor där vi är nu. 2007 02:15. 15 februari alltså. Undertecknad Arne och Helene. Den klart snyggaste skylten tycker jag nog själv. Det är några fler svenskar som har varit här. Nomi 1998. Ja, Northern Light och där nere. Och så har vi Northern Light där nere. Ja. De har varit här både 78 och 83. Den ser allt proffs ut den här jaganskylten. Ja, den ser väldigt fint. Jag tror den kommer att hålla sig många år. Inhandlad på Claes Olsson. Ja just det, på gravirsätt innan på Claes Olsson. Ja du min vän, nu ska vi bara försöka ta oss tillbaka. Ska vi se om de killer whales håller på att patrullera fortfarande ute. Jag undrar var de är under båten. Där. Har ni sett? Titta! Så att så fort vi sätter i jollen och ska åka någonstans så förföljer de oss med en enda gång. Va? Det är helt makalöst va? 17 februari. Lördagen va? Ja, det är lördag då. Och vi har seglat hela natten nu. Över Gulfo de Penas. Smärtans bukt, eller lidandets bukt. Ja, då är det lördagen den 17 februari och vi ligger i Caleta Jacqueline. Och det känns inte så dumt, eller hur? Det känns bra. Nu är vi inte längre i Patagonien. Nej. För att vi har seglat nu lite över ett dygn, 240 sjömil över den här Gulfo de Penas, smärtans bukt eller sorgens bukt. Smärtan och sorgens bukt. Och jag vet inte var den har fått sitt namn, men det är ett jobbigt ställe då längs kusten. Men efter är det som skiljer Patagonien i söder från Chiles skärgård i övrigt. Och man märker nu att det är en väldig skillnad. Alltså nu är det varmt och vi sitter där med tetröjor på kvällen och dricker ett glas vin och ja, nu får vi finare klimat och nu är vi bara 5 stopp från Puerto Montt där vi ska bunkra och ladda upp igen under 3 veckor för innan vi går över Stilla havet till Polynesien. Jag hittar ingen pimpsten som det står i handboken att det ska finnas här.
Det skulle vara pimpsten här. Ja. Det enda som är lite besvärande här är att det är väldigt mycket knott. Du, det kanske är så att inte jag vet hur pimpsten ser ut. Nej. Hittade du pimpsten? Ja, jag undrar om så här är det. Fast jag är lite osäker. Men det är lite fint här, är inte det? Det är jättefint. Skönt att ligga stilla en sån här dag och titta lite. Ja. Och du, nu efter det att vi har varit i Puerto Montt och fixat lite grejer och sen ger oss iväg. Jag tycker det ska bli jätteroligt att segla ut på Stilla havet. Det ska bli jätteskönt. Ja. Få lite havssegling igen. Där har vi aldrig varit. Istället för de här kanalerna. Ja, vi är lite trötta För även på om kanaler är fint ibland och så man tröttnar på kanalsegling. Vinden kommer från massa olika håll, det är svårt att segla och i praktiken går man för motor. Det är inget större problem att gå för motor, men man liksom tröttnar till slut. Så att nu har vi gått kanaler i 5-6 veckor, det är ju mer än vi någonsin har gjort. Så att det är inte konstigt att man blir lite trött på det faktiskt. Vi har kommit till Estero Pailad, vår första civilisation på ett par månader. Här finns det betande kor och en kyrka på land där i skogsbrynet. Och man hör musik. En verkligt idyllisk vik. Nu är vi hemma hos Hector här. Som ska visa oss en vattendriven kvarn. Gammal kvarn här på Isla Chiloé. Och Hector, vi är hemma hos Hector i hans hus här på Isla Chiloé. Han betalar en spanska som vi inte förstår, men han pratar på ändå. Es Antártica. Sí. Ja, det här är den berömda vattendrivna kvarnen vid ett litet vattenfall. Såg du kvarnen, Helene? Ja, det var nog länge sedan den fungerade. Vad tycker du, Helene, nu om den chilenska skärgården? Jag tycker det är väldigt vackert här faktiskt. Ja. Det är som du säger, det påminner ju om Toscana, gör det inte det? Men det är fint. Om vi nu ser tillbaka på de här 6-7 veckorna i kanalerna, hur tycker du att det har varit? Ja, jag tycker de chilenska kanalerna var fina, men de var ju inte... Ibland hör man människor som säger att chilenska kanaler är finare än Antarktis. Det håller vi ju inte alls med om. Jag menar, Antarktis var mycket större intryck på oss än de chilenska kanalerna. För den chilenska kanalerna var lite blandat. Alltså det var... Jag som kommer från uppvuxen på Vänern, där är ju vattnet brunt, lite ogenomträngligt och skogen går ända ner till vattnet. Ja, jag var väldigt lycklig när jag kom till västkusten. Det var klarare vatten och mer kala klippor. Det här är lite insjökänsla mycket på skärgården här. Det förvånade mig. Sen fanns det en del som var fint också, men totalt sett så förstår man ibland de här gamla sjöfararna som döpte ställena till Pinans Gulf och Hopplöshetens bukt och så vidare. Så heter ju ställena i Patagonien. Det finns ett skäl till att de gör det, va? För att det är mycket lidande att segla där nere faktiskt periodvis.